skimrig. Ja, det är lugnt. Lugnt. Inte så uppför där som man kan. Hallå. Hejsan och hjärtligt välkomna till det här vernissaget. Jag heter Jonas och jag kommer från Borås Energi och Miljö. Det har varit en rubrik här på skärmen där det står "Kan Borås bli Sveriges renaste stad?" Och vi är ett gäng som tror på det och vi kallar oss Borås Rent och Snyggt. Och vi som ingår i Borås Rent och Snyggt är Borås Stad, Borås Energi och Miljö, AB Bostäder, Räddningstjänsten, Polisen och Navet. Borås City. Och Borås City. Och vi är en grupp som jobbar med nedskräpningsfrågorna. Tyvärr får man väl säga att den senaste skräpmätningen vi hade under våren här visar på att nedskräpningen ökar i Borås. Framförallt fimpar och tuggummi och sånt här skräp. Och det visar ju på att den här frågan om nedskräpning är oerhört viktig och man måste jobba med den långsiktigt. Och det är det vi jobbar med i Borås Rent och Snyggt. Under våren har vi haft en kampanj som ni kanske har sett på storbildstavlor och på lite olika ställen. Där vi visar hur det skulle sett ut om vi inte tog hand om avfallet och inte skräpade ner i den omfattning som man gjorde förr i tiden kanske. En del i den här kampanjen var en Instagram-tävling där man skulle kunna få fota sitt vackra Borås och tagga det med den här tävlingen då. Vi fick ju in nästan 900 bidrag och jämför man lite i sån här sociala medietävling så är det väldigt många bidrag. Vi hade en jury som utsåg ett antal priser och vinnaren var den här bilden i mitten, den här vackra bilden som vyn är från den här bron här utanför mot Rusttorget. Så det vi vill göra med den här samlingen idag det är att vi ställer ut de här bilderna. Ni ser bilder på skärmen och framför serveringen där finns ett urval av de här bilderna. Så vi vill med detta uppmärksamma nedskräpningsfrågan och visa upp den här tävlingen. Ja, hoppas ni får en trevlig stund. Den här utställningen kommer vara kvar till i början på oktober, 11 oktober. Jag tycker det är väldigt roligt att folk är så stolta över Borås. För de här bilderna visar ju på en väldigt stolthet och väldigt kärlek till Borås. De är fotade med omsorg ur de vackraste vinklar folk kan hitta. Och det tror vi är ett bra sätt att jobba med nedskräpningsfrågan också. Att öka stoltheten, för man vill ju inte skräpa ner någonstans på en plats som man är stolt över och älskar. Så det är lite vår tanke. Vi har precis början på kretsloppsveckan, så på kretsloppsveckan.se hittar ni hela programmet. Det är en fullspäckad vecka. Det är ju faktiskt så att fimpar och snus har ökat det senaste året. Men övrigt skräp, allt skräp förutom fimpar och snus har faktiskt minskat sedan vi började mäta 2012. Så att vi ser en positiv trend. Ja. Men när det gäller rökningen så är det att man inte får röka inomhus längre, utan man röker ute. Och det är klart att då blir det mer fimpar. Och våra nya sätt att äta också, att man tar snabbmat, en kopp kaffe där och så går man till nästa ställe med kaffet, alltså utomhus, emellan bussar eller vad det är. Och då är det inte så konstigt att det blir mycket skräp också. Okej, men då förklarar vi den här saken öppen. Så ni tar lite mat och minglar runt här lite. Tack så mycket. Tack så mycket. Och helt plötsligt dök vinnaren Jens Eliasson upp. Vad har du att säga om ditt mästerverk? Vad ska jag säga? Det blir helt okej. Jag tror alla är överens om att det är en väldigt vacker bild och att du är värd första priset ja, i den här gängen. Så. Kul att se den så stort. Planerat eller är det stundens ingivelse? Det var stundens ingivelse faktiskt. Jag hade köpt ett sånt här gråfilter som gör att man får väldigt långa slutartider. Så jag tänkte jag skulle testa det och sen så blev det helt okej. Okay. Så jag blir lite överraskad själv när du kom hem. Ja, faktiskt. Jag har aldrig provat ett sånt filter innan så jag tog några bilder i stadsparken när jag gick runt och fotade lite. Så det var den sista jag tog innan jag gick till bilen och åkte hem och det var den som blev bäst. Vad har du för mobil eller kamera?
Ja, nu kör med Nikon D750. Så jag har väl kört på lite mer med sådana motiv. Med långa slutartider. Får effekten av det blir väldigt... Allt som rör sig blir väldigt mjukt. Skapar ju en viss harmoni i bilden. Här är ju en anka. Men även molnen tycker jag ger lite dramatik. Jo, precis, men det gör ju det när det rör på sig lite grann. Ganska spännande, va? Ja. Det, man ser ju, det här är också lite fåglar här borta, men sånt där, allt som rör sig försvinner ju. Sånt hade man ju kunnat ta bort det i Photoshop om man hade velat, men det, jag har inte gjort någonting i Photoshop. Ja, grattis. Tack så hjärtligt. Det var syrliga Ja.